Inte länge efter att mamma fick demensdiagnosen märkte jag att hon hade svårt att sköta räkningarna. Rud tipsade mig om att jag kunde bli mammas god man. Tingsrätten beslutar om en person ska ha en så kallad god man och vad som ska ingå i god mans uppdrag. Det är frivilligt och den enskilde ska lämna sitt samtycke. Ansökan kan göras av den enskilde själv, make, maka, sambo och närmaste släktingar samt av överförmyndaren. I de fall personen är för sjuk för att själv kunna fatta beslutet utses en god man med stöd av ett läkarintyg. Tingsrätten beslutar även om förvaltare ska utses. En förvaltare kan ensam ingå avtal och andra rättshandlingar för den enskilde. En förvaltare råder ensam över den egendom som omfattas av förvaltarskapet. Men vare sig anhörig, god man eller förvaltare kan samtycka till att vård eller omsorg ges mot den enskildes vilja.